God morgon, god morgon. Idag kommer avsnittet ingen bad om, men som ni kommer få ändå. Ni som känner mig eller som har tagit lektioner med mig vet att jag tycker om te. Så idag tänkte jag helt enkelt gå igenom alla mina olika temuggar som jag har. Så, utan inbördes ordning, låt oss börja. Utan inbördes ordning betyder, ja, utan ordning. Muggarna går inte från den jag tycker bäst om, den jag tycker näst bäst om, den jag tycker näst bäst om och så vidare. Och muggarna går inte från den jag tycker är sämst till den jag tycker är lite bättre, hela vägen upp till den bästa. Utan jag kommer bara nämna de olika jag har utan inbördes ordning. Så jag har min London-mugg som jag inte köpte i London, utan det var en present från en tjej i mitt gamla tjejgäng på gymnasiet. Så hon hade varit i London och hade med sig presenter till oss andra. Så jag fick en temugg, då jag tycker om att dricka te. Och Matilda fick en kylskåpsmagnet. Jag tyckte så synd om henne. Vad är det för present egentligen? Men ja. Sen en mugg jag tycker om är den från Mel's Diner som ligger på Gotland. Jag hade varit på medeltidsveckan och näst sista dagen besökte vi Mel's Diner. Det är en hamburgeria, men ja, de säljer hamburgare och så. Och det är väldigt, väldigt retro. De har en stor staty av Elvis Presley på taket. Och jag älskade det stället. Och maten var fantastiskt god. Så en av de andra teatermedlemmarna hade fått den här muggen. Och jag frågade honom om jag kunde få muggen av honom. Och han sa, okej, visst, liksom. Så då fick jag den. Så det är ett härligt minne från en härlig vecka. Sen har vi temuggen jag köpte på Science Fiction Bookstore. Så det är från Game of Thrones. Så det är The Wow of the Night's Watch. So the night ends and now my watch begins. It shall not end until my death. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Så då står hela den texten på muggen. Så den tycker jag om. Det var under min Game of Thrones-period. Jag har faktiskt en tröja som det står Winter is coming på och som har Stark-vargen då mitt på tröjan. Sen kom sista säsongen och förstörde allt. Men ja, jag tycker ändå om min mugg. Sen har vi kanske min
favoritmugg. Detta är min största temugg. Den rymmer en halv liter, tror jag. Och den är stor och det är en påfågel på. Och till den som vill ha en liknande mugg så finns de här på Indiska. Butiken Indiska säljer de här stora härliga temuggarna. Och det jag gillar med den här temuggen är att den är liksom skrovlig på ytan. De flesta temuggar är ju släta och så är det något tryck eller någon bild. Men min påfågelsmugg, den är liksom skrovlig så den är så härlig att hålla i. Så det tycker jag om. Vill du ha transkripten till det här och alla andra avsnitt så finns de på min Patreon, Easy Swedish with Victoria. Tack så mycket! När jag och min kompis Fredrik var i Lappland så köpte han en mugg med renar på. En mellanstor, inte normalstor, men inte lika stor som muggen jag nyss pratade om. Och jag tänkte, ska jag också köpa en temugg? Och så tänkte jag, nej, det gör jag inte. Och sen ångrade jag det. Så jag sa till Fredrik att jag swishar dig. Så jag skickade honom pengar och tog hans mugg. Men han samtyckte så. Sen har jag en blå temugg med sfinxen på. Våra grannar var i Egypten och de hade tagit med sig den hem som en liten present. Så vi fick tre stycken. En blå med en sfinx och två gula med en farao på. Så en gul till mamma och en gul till pappa och en blå till Victoria. Så den tycker jag om. Det är ju coolt att den kommer ifrån Egypten. Och sen den sista temuggen som jag tänkt prata om. Den är lite liten, vilket jag inte riktigt gillar. Den är lite för liten. Men den är genomskinlig. Så det tycker jag mycket om. Det är fint att se teet genom det genomskinliga glaset. Jag tycker det är vackert på något sätt. Och detta är den senaste temuggen jag har införskaffat. Jag har skaffat mig. Jag har fört in i mitt liv. Ja, och det var det. Så om du har en lektion med mig så kanske du ser vilken temugg jag använder. Jag hoppas att du inte tyckte det var för tråkigt. Men jag är en notorisk tedrickare. Jag dricker mycket, mycket. Mycket te. Så ja, te är en stor del i mitt liv. Så ja, men det var allt för idag.
Vi ses i nästa avsnitt. Hej då!